Kapitel 2. Shit. Crow hade inte varit inne i Holy Redeemers församlingshem mer än 10 minuter med varor som soppköket här i Eastside skulle få att räcka till sallad och 300. Och hur kunde det komma sig att hans ena bakdäck, som hade varit lika runt och välfyllt som de andra däcken, plötsligt hade blivit platt? Och det värsta var att det inte ens var hans däck, det var Tess. Och det satt på hennes dyrbara Lexus SUV som hon motvilligt hade lånat ut till honom, eftersom söndagens regn hade övergått till måndagens snöslask, vilket kallades en vintrig blandning i de lokala väderutsikterna. Och Crow hade utkörningar över hela Baltimore. Hon hade sagt att hon kunde ta hans Volvo, eftersom hon bara tänkte göra en kort sväng ner till centrum. Volvon var inte dålig i vinterväglag, men den behövde en ny ljuddämpare och bromsarna måste ses över. Tess trodde inte att Crow hade råd med det. Och det var enklare att låta henne leva i den tron än att lämna in bilen på reparation, tills vidare åtminstone. Behöver du hjälp? Pojken dök upp från ingenstans på den tomma gatan. 15 eller 16, dåligt klädd i det här vädret, flisjacka med huva och nedhasade jeans. Inga handskar omslöt de nariga händerna som greppade ett fälgkors. Han hade åtminstone Timberlands på fötterna, även om de hade tappat etiketten i läder. Kanske det var anledningen till att han inte drog sig för att utsätta det jungfruliga mockaskinnet för elementens raseri. Ja, om du har ett reservhjul så kan jag dra bort skruvarna. Han viftade med verktyget. Så lägligt, som Tess skulle ha sagt. Men å andra sidan hade Tess slagit ner på grabben i samma sekund som han uppenbarade sig. Crow var ändå villig att tro honom. Bara en sekund. Men det var denna sekundsnabba känsla av optimism som utgjorde skillnaden mellan dem. Han var den som såg det halvfulla glaset, medan hon uppfattade det som halvtomt. Jag kan byta däck själv, sa Crow kort. Det är bara en punka.